Tack. Ja, som Gunnar sa, Torbjörn Kemper heter jag. Jag är vd för Caressa Pharma. Och idag har jag tänkt att ge en ordentlig inblick i vår teknologi bakom de läkemedel som vi håller på att utveckla. Och självklart också ge en inblick i hur går våra projekt. Jag har två projekt som vi snurrar. Och vad är status och vad är vår tidslinje gällande dem? Dessutom, naturligtvis, sist men inte minst, hur ska vi då tjäna pengar på våra projekt och dessutom våra kommande projekt? Vi släppte ju Q1 igår och där hade vi lite nyheter med. Det tänker jag också försöka gå igenom och berätta också vad det innebär för Caressa och vilken milestone vi då har betat av. Som ni ser på bilden här så jobbar vi inom området impotens eller erektil dysfunktion. Och målet med våra projekt inom det här området är att vi ska ha mycket bättre, både snabbare och läkemedel med säkrare effekt än det som finns idag på marknaden. För det finns en orsak till varför vi gick in just på impotens. För vår patenterade teknologi, det är ju inom drug delivery. Och när vi tittade på olika områden, olika terapiområden, var vi skulle börja någonstans, så valde vi impotens. För dels var det några saker som patenten håller på att gå ut, men också faktiskt att dagens impotensmarknad, den är gigantisk och det finns bara tre aktörer. Den ligger på 35 miljarder. Dessutom har du en illegal marknad som är ännu större, som är ungefär lika stor. Och det finns några uttalade problem med dagens behandlingar. Substansen är det verkligen inget fel på. Det är det att de kommer i form av en tablett. Och där finns det några problem som jag tänker åskådliggöra för er. Och vi med vår patenterade drug delivery film så har vi möjlighet att lösa de problemen som förknippas med tablettbehandling inom området impotens. Men innan jag går in på vår teknologi så skulle jag bara säga kort om Caressa. Vi är listade på Nasdaq, First North, med kortnamnet Care. Vi har funnits där sedan förra året, 2015 i februari. Vi har en bra kassaposition. Jag presenterade Q1 igår och där hade vi lite andra siffror än vad som står där uppe. Vi har en burn rate på ungefär 3 miljoner per kvartal. Och det innebär att vi har en kassa på 60 miljoner idag. Men vi hann inte ändra inför den här presentationen. Och med de projekten som vi har idag så förväntar vi oss inga ytterligare finansieringsbehov för att ta de här projekten från start till mål. Det vill säga från utveckling ända till registrering i både USA och i Europa. Jag nämnde ju förut att det finns problem med dagens behandling. Och ni alla känner kanske till, vi pratade om Viagra, vi pratade Cialis och vi pratade Levitra. Och problemet är att de kommer i form av en tablett. Substanserna är helt suveräna. Och en tablett måste ju passera ner till magen, genom levern och sen ut i blodet. Och det här tar tid. Och dessutom interagerar de här tabletterna med mat och dryck. Så det innebär att om du äter och samtidigt tar en tablett av Viagra till exempel, så kan det ta väldigt lång tid innan du får effekt. Och dessutom så vet du inte när effekten kommer. Och det kan också vara så illa faktiskt att du inte ens får fullgod effekt om du har ätit en fettrik måltid och druckit alkohol samtidigt. Det här skapar en oerhörd osäkerhet för de som tar en tablett eller tar Viagra. Och de måste planera sitt sexliv. Spontaniteten finns inte där. Om du tittar på vår teknologi då, vad är det som är så unikt med oss? Ja, för det första så tar man inte läkemedlet i form av en tablett. Utan vad vi gör, vi tar beprövade substanser som finns redan idag på marknaden, som substanserna som finns i Viagra, Cialis och Levitra. Vi lägger dem sen, lite enkelt uttryckt,
lägger de sen i en film som ser ut som ett frimärke. Den här filmen, den läggs sen i munnen i slem, mot en slemhinna. Och det som är så unikt med det här, det är att molekylerna och substansen går över från, genom slemhinnan ut i blodet. Och det är i blodet du har effekt. Vilket innebär då att du undviker problematiken med magen, du undviker problematiken med first pass-effekten, det vill säga att det går via levern, där mycket av substanser vanligtvis annars bryts ned. För att ytterligare åskåda det här så tänker jag visa en kort film. Det är en intervju med den svenska uppfinnaren, den svenska patentören Fredrik Hübinette, som kan få förklara ytterligare vår, hur teknologin fungerar. Fredrik Hübinette, du är teknisk rådgivare och uppfinnare. Filmen är ju helt unik i sin förmåga att distribuera läkemedel. Berätta kort. Ja, det är ju en film som man lägger i munslemhinnan. Och det vi vill uppnå är ju en snabb effekt av ett läkemedel. Istället för att ta en tablett som tar 1-2 timmar med effekt. Och det unika med det här är att den läggs mot slemhinnan. Transporterar över läkemedel via slemhinnan ut i blodet. Utan att passera mage, tarm och lever. Vilket medgör att vi får en snabb effekt. Själva formuleringen bygger på en brunalg. En väldigt specifik del av brunalgen. Och dess egenskaper som passar in i det här. Att den ska vara vattenlöslig vid vissa temperaturer. Den ska vara bioadhesiv som man säger. Alltså fastna mot en fukt och slemhinna. Och att den ska kunna hantera en mängd olika typer av läkemedelssubstanser. Ja. Och det lyckas man bara, vad jag vet, med den här typen av brunalg. Mm. Vad är det som gör att den är särskilt bra för den här uppgiften att liksom leverera ett läkemedel? Ja, det man vill är att man ska vilja ha en kontaktyta med en slemhinna med läkemedel under en, det vill säga en relativt lång tid som är 1-3 minuter. För att man ska få tid för läkemedel att passera igenom. Mm. Och inte att det ska skölja runt i munnen när man sväljer ner det. Och den här filmen, den fastnar. Även när den smälter så ligger den kvar mot slemhinnan. Man har en kontaktyta. Och det är viktigt. Du får in det fort. Alla passar inte. Vissa läkemedel måste man injicera. Men många, många läkemedel skulle man mycket väl kunna se det här som alternativ till injektionsläkemedel. Ja. Det här är ju en yta som vi applicerar. En frimärkstor yta. Den går att dela och det går in. Får en snabb effekt så kan man också lägga till en till dos som inte skulle fungera och det är lätt att dela och se stor per ytenhet hur mycket man får i sig. Hur enkelt är det för andra att göra samma sak? Det låter enkelt, ja. Och många har försökt. Stora läkemedelsbolag har tagit fram olika orala filmer som man säger. Man har inte lyckats, mig veterligen, fått en film med de egenskaperna. Så det är inte lätt. Man måste hitta en väldigt specifik filmbildare och där har man provat med många olika och har fått filmer som löser sig väldigt fort. Mm. Men då blir det mer som en bekvämlighet att slippa sälja en tablett. Så patentet är ett välskrivet och bra patent och jag tycker vi har ett bra patentskydd. Ja, det var Fredrik Hübinette. För att ytterligare åskådliggöra då, vad är vi ute efter med den här filmen? Vad gäller impotensläkemedel. Det vi försöker göra är att vi ska ta en genväg till ett fungerande sexliv. Och här ser ni ju på den här sliden vad det innebär. Att det, vägen ut i blod går mycket, mycket snabbare än om du tar det med tablett. Det vill säga, målet är att du ska slippa planera ditt sexliv. Du ska inte behöva ta en tablett och undra när kommer den att fungera. Och kommer den att fungera? För jag åt en fettrik måltid i samband med att jag tog den här tabletten. Man ska alltid kunna lita på att man har fullgod effekt inom en väldigt snar framtid. Vi nämnde ju patent här förut. Och man kan fundera mig på, men hur kan vi gå in i det här och använda substanser i Viagra, Cialis och Levitra? Det som är finessen här, det är ju att de här patenten är på väg ut. Viagras patent har ju redan gått ut i Europa. Det är på väg ut 2020 i USA. Detsamma gäller ens andra storsäljaren Cialis.
Också på väg ut, går ut under 2017-2018, lite grann beroende på marknad. Det här innebär att det öppnar upp för nya innovativa lösningar. Och det är här vi kan komma in. Och i och med att vi redan har utvecklat vår drug delivery-plattform och de här substanserna redan har gjort alla sina effektstudier, det gjorde de för länge sedan, och bevisat att de fungerar väl, så slipper vi göra de här kostsamma och riskabla fas 3-studierna som man annars måste göra när man tar fram nya läkemedel. Tillsammans har ju Cialis och Viagra, ja, de dominerar marknaden totalt. De har 93% av marknaden. Det är drug of choice. Och det är därför vi också har börjat med de två projekten. Med de två substanserna. För ni vet ju alla hur det ser ut. När patentet går ut i läkemedel, då kan du inte ta betalt längre för din produkt. Priset faller 80-90% om man inte kommer med en förbättrad produkt som kan fylla det här gapet. Annars kommer generika, billig generika produktion in från Indien, Kina, och priset blir enbart ett faktum. Men vi vet också att det finns ett stort behov där ute för en förbättrad produkt som kan fylla det här hålrummet som kommer, så att man inte behöver landa på att ta patent under patentstupet. För att komma in på projekten, vi har två projekt som snurrar nu. Det första projektet vi fokuserar på framförallt, det är som vi kallar Vigressa. Det är filmen tillsammans med Viagra-substansen. Det andra är Cialis, som vi kallar för K02. Och det är egentligen substansen i Cialis tillsammans med filmen. Vi snabbar på och trycker på vad gäller Vigressa just på grund av att Viagra-patentet redan har gått ut i Europa. Hur ser vår patentsituation ut då? Ja, ska vi se här. Så. Vi har en väldigt bra patentsituation där vi har täckt in alla stora marknader inom det här området. I mörkblått där ser ni där patentet är klart. Och i ljusblått där patent pending, vi väntar fortfarande på svar. Och som vanligt är Europa tar på sig lite längre tid än alla andra, eftersom det är så många länder som ska samsas om patentgodkännandet. Men vi förväntar oss inte att vi ska stöta på ytterligare några problem där, eftersom vi har fått det godkänt i länder som Japan, Kina, USA, där det kanske är svårast att få ett riktigt bra skrivet patent och få det godkänt. Vi har också möjligheter att ytterligare söka patent, eftersom vi kommer på saker hela tiden, allt eftersom vi kombinerar filmen med olika substanser, vilket gör så att vi kan förlänga patenttiden även efter 2029. Och då är frågan, hur ska vi tjäna pengar på det här då? Ska vi anställa 1000 säljare och dra på sig enorma kostnader och försöka ta in 300 miljoner i nya pengar? Nej, vår affärsmodell, det är helt enkelt att vi utvecklar, vi driver våra kliniska studier ända fram till registrering. Sen ska vi licensiera ut det, alternativt sälja projekten. Och det är ju faktiskt så här att man har ju sett att de stora bolagen har ju slutat i princip att göra någonting annat än grundforskning. Det är väldigt få projekt som kommer fram. Utan hela affärsmodellen i läkemedelsbranschen har ju gått från att de stora bolagen egenutvecklar till att man köper eller licensierar in projekt från de mindre forskningsbolagen. Och det man också har sett är att ju längre du kan driva ett projekt, det vill säga att ju längre du kan driva det från, genom fas 1, fas 2, fas 3, ända till registrering, desto mer får du betalt. Och det är precis det vår tanke är. I och med att vi inte behöver göra en riskabel fas 3-studie som är oerhört kostsam, så kan vi driva det ända till registreringsstudie för att sen sälja av eller licensiera ut projektet. Vi har redan väldigt många förfrågningar att man vill gå in snabbt, men vi har faktiskt sagt nej till alla sådana förfrågningar just på grund av att vi vill ha rätt prislapp, och vi vet att vi får rätt prislapp i slutet på den här utvecklingskedjan.
Det innebär också, i och med att vi inte behöver göra någon fas 3-studie, så går det här väldigt snabbt. Och det blir rätt så billigt faktiskt att göra det här. Nu har vi haft en hel del initiala kostnader med att bygga upp ett labb, en utvecklingsavdelning. Vi har ett samarbete också med ett forskningscenter i Ljubljana som kostat en del pengar. Men i snitt räknar vi på varje projekt att det tar från start till mål cirka 3 år tills vi faktiskt har ett marknadsgodkännande. Och det är oerhört snabbt om vi jämför med vad det lång tid det tar att utveckla läkemedel i vanliga fall. Dessutom så blir registreringsstudierna betydligt billigare. Och vi går rakt in i en registreringsstudie. Vilket innebär att vi kommer ju beräknas göra det i slutet på det här året. Eller under hösten. För en sak som jag presenterade, jag drog ut en pressrelease igår och vi tog även med det i Q1, det är att vi har lyckats komma igenom en stor milestone som vi har jobbat väldigt länge och väldigt hårt med. Och har du en tablett till exempel eller en injektion, då är det inga problem att hitta en fabrik. För det finns överallt, en tablettfabrik finns, det kan du åka till Indien eller Kina eller Polen och du hittar en bra tablettfabrik där. Vår stora utmaning, det har ju varit att hur ska vi hitta någon som kan producera det här utan att vi behöver investera 50 miljoner i maskinutrustning. Och vi är faktiskt glada över att vi har nu i måndags skrev vi avtal med ett franskt företag, ett stort franskt företag med bra kapacitet som heter Plastofarm. Och med bara små justeringar så har de möjlighet att dels tillverka den så kallade studiebatchen till den kliniska studien. Men också faktiskt har vi en option på storskalig kommersiell produktion. Och det här är en oerhört stor styrka. För då när vi börjar våra licensavtal, när den kliniska studien, registreringsstudien är slut. Då kan vi gå direkt in och förhandla med större licenstagare. Och vi har redan en lösning för dem vad gäller en storskalig produktion. De behöver inte bygga en fabrik. De behöver inte göra det jobbet som vi har gjort i nästan ett år nu. Att screena hela världen egentligen. Efter de här få fabrikerna som finns där vi kan tillverka. Både inför den kliniska studien men framförallt storskaligt. Till en minimerad kostnad skulle jag vilja säga. Eftersom vi behöver inte investera i maskinpark. Så nu vi har redan påbörjat tech transfer för att få igång den här produktionen så att vi kan, så fort tech transfern är avklarad, så ska vi dra igång den registreringsstudien som kommer att göras i Uppsala på CTC där uppe. Och allt är klart och registreringsstudien går väldigt fort eftersom vi behöver inte screena efter patienter som i en fas 3 till exempel, utan patienterna, de tas in, man gör ett blodprov, först ger man dem en tablett, sen tar man in dem igen, ger dem en film och sen jämför man de här två olika grupperna, hur snabbt tas det här upp i blodet. Så det är en väldigt enkel studie. Nu ska jag inte säga att allt är enkelt, för med studier är ingenting enkelt, men om du jämför det med andra kliniska studier så är det en relativt enkel klinisk studie som går väldigt fort att göra. Så vi beräknar att om allting går bra så har vi data i bästa fall innan årets slut. Annars har vi det under Q1. Bara kort då. Det kan tyckas att det går väldigt fort det här. Helt plötsligt har vi kommit på en drug delivery film. Men det var inte så enkelt. Utan utvecklingen började redan 2004 med att ta fram den här filmen. Så vi har ju hållit på länge. Det är bara det att vi inte börsnoterade det här förrän 2015. Så att det är ingenting som one hit wonder att oj, nej, men nu hittar vi en drug delivery film och sen kör vi. Utan utvecklingen har pågått under lång tid. Och det har varit mycket arbete bakom den här och det har också varit väldigt mycket arbete att anpassa filmen till att fungera med impotensläkemedlen.
Och för att avsluta då, självklart så tycker jag att ni ska gå in på vår hemsida. För vi har ett flertal filmer. Vi har både en film av mig där jag förklarar affärsmodellen, teknologin. Men också en intervju med Fredrik Hubinette och en av vår styrelseordförande, eller styrelsemedlemmar, som heter Stefan Arver. Som är en väldigt stor auktoritet inom det här området worldwide. Och där förklarar han lite mer om området impotens som inte jag har kommit in på så mycket idag. Och självklart så, ni som håller på med aktier, ni ska ju prenumerera på vår nyhetsflöde så att ni är de första som får våra pressreleaser i mobiltelefonen. Tack för mig. Ja, Torbjörn Kemper, det här är spännande produkt. Om man tittar på när han har gjort. Fredrik Hubinette har forskat många, många år. Tar fram en helt unik film där andra inte har lyckats få fram den här filmen. Och den startar ni med att använda på ett område där det går att tjäna väldigt mycket pengar. Det stämmer. Men det har många andra tillämpningsområden. Ja, kan man stämmer. I praktiken säga att en sån här film kan ersätta att ta läkemedel via sprutor i många fall? Ja, vi har ju identifierat över, jag tror det är uppåt 150 olika molekyler eller substanser där vi skulle kunna använda det här. Och bland annat ett område som jag inte tänker avslöja nu, men där vi faktiskt kan ersätta sprutan. Men vi ville börja med just impotens, för som du sa, det här är någonstans vi kan tjäna väldigt mycket pengar på. Marknaden finns där ute redan och patentsituationen är ju sådan att många bolag letar med ljus och lykta efter någonting som kan ersätta Viagra-tabletterna och Cialis-tabletterna. För de kommer bli olönsamma inom ett tag eftersom generikaproduktionen slår till. Men självklart, vi ser ju det här som en start och inte något som är på väg till slutmålet nu. Utan vi kommer ju screena och titta på hela tiden på möjliga nya projekt som vi kan lägga in i bolaget. Annars skulle det vara tjänstefel från mig. Men vi vill samtidigt komma en liten steg på vägen. Och nu har vi ju kommit. Det kan tyckas vara simpelt med det här med fabriken. Men det var en av de största utmaningarna vi hade. Att hitta rätt fabrik till rätt kostnad. Och att rigga det så att vi kan snabbt gå in i en stor kommersiell, eller erbjuda det företaget som är intresserat en stor kommersiell produktion. För annars skulle det ta, jag menar, vi har hållit på att leta fabrik ganska länge och det har inte varit lätt. Så tanken är att utnyttja det här på någonting som snabbt kan ge stora summor pengar till Caressa, som sen också kan användas, förutom till utdelningen naturligtvis, också kan användas till vidareutveckling av andra substanser in i den här filmen. Så det man säljer av är bara själva användningen av Caressas produkt Viagra i filmen. Ja, det stämmer. Alla andra tillämpningar, de har inte sålt av. De ligger kvar hos oss. De ligger kvar. Ja, så att vad vi kan göra det är ju att bolagsstrukturen är som sådan. Vi har ju lagt patentet utanför bolaget, gett Caressa en licens att använda det, en fri och evig licens att använda det inom området impotens. Så när vi säljer en licens så går den fri och eviga licensen med den till köparen, men bara inom det området. Så vi kan fortsätta då med nya terapiområden i all oändlighet och nya substanser i all oändlighet. Och jag ska också säga att vi kommer inte vänta, självklart. Jag menar, det tar ändå först innan pengarflödet kommer in. Det är ju först registreringsstudie och sen en registrering om man säger så. Och sen kan vi nog börja tänka oss en stort pengarflöde. Men vi kommer säkert dra igång andra projekt innan dess. Och man behöver ibland inte alltid gå till att göra registreringsstudie om man har tillräckligt många projekt. Man kan låta vissa bara ta proof of concept och så säljer av dem innan det. Eller att du andra projekt så driver du hela vägen. Så att vi förhoppningsvis har vi ett helt batteri med olika projekt för att bygga företaget på sikt då.
Du börjar med Caressa och säger här, eller med Viagra-substansen. Och säger här att ni behöver inte göra speciellt omfattande studier för substansen är redan godkänd. Ja. Det innebär att andra substanser som ni ska kunna lägga in i filmen, de är också redan godkända. Så det blir heller inte 10-åriga utvecklingsprojekt utan det är enstaka år. Ja, det stämmer. Själva affärsmodellen bygger på det att vi inte behöver göra fas 3-studier. Gå hela vägen om man säger med fas 1, fas 2, fas 3. Och, utan hela affärsmodellen bygger på att vi tar redan väl beprövade godkända substanser, lägger in den i vår drug delivery, gör de nödvändiga registreringsstudierna och sen registrerar vi läkemedlet. Varje projekt har sin utmaning. Jag beskriver det i vd-ordet på, när jag släppte Q1 här nu igår. Att det här är en väldigt förenklad version. Självklart så måste man anpassa den här filmen efter varje substans som man lägger in den i. Men det ger också möjligheter att söka nya patent för varje substansområde, vilket är oerhört positivt också. Men grundpatentet är så brett och så omfattande att vi har möjlighet att spela i väldigt stor, vad ska man säga, från A till Ö nästan, inom det här området. Så att det är... vi ser det som väldigt positivt. Vi ser en väldigt positiv framsida. Och jag är lite glad idag, lite uppåt, eftersom vi har tecknat avtalet här i måndags. Och det har varit en lång resa att få igenom det. Jag har mött det många gånger och så glad som det är idag. Jag tror aldrig jag har sett det någon gång. Nej, men det har varit väldigt positivt. För det var den stora utmaningen. Och nu, alla nya projekt kan vi också snurra in i samma modell. I samma fabrik. Finns det områden där man skulle kunna använda den här filmen impregnerad med någon läkemedelssubstans där det idag är ganska besvärligt för den som lider någonting att i huvud taget hinna få hjälp innan han avlider? Att i och med att du får in substansen i blodet så snabbt och man kan bära med sig det. Jag är inte beroende av en spruta, jag är inte beroende av tabletter. Jag kan med i plånbokerna stycken såna här och ta direkt. Finns det alltså rent livräddande områden där ni skulle kunna verkligen få en enorm acceptans? Ja, det finns ju ett där vi vet att molekylen funkar eller substansen fungerar väldigt bra på den här filmen. Och det är ju istället för en adrenalinspruta mot allergisk chock. Då. Och den skulle säkert inte ersätta sprutan. I en del fall, men det skulle vara ett oerhört bra komplement och det skulle bli en helt annan spridning än att man skulle ta den där adrenalinsprutan. Det är ju ett område som vi naturligtvis tittar på och det är ju högintressant för oss. Men vi är inte där ännu. Så du ska inte få mig att avslöja den pressreleasen här. Har du huvudtaget en möjlighet att indikera lite grann vad kan en sånt här den här filmen med Viagra i, vad kan det ge för pengar om ni licensierar ut det? Så att vi har liksom en någorlunda storleksuppfattning. Ja, jag får ju den frågan väldigt ofta. Och, men det finns egentligen det finns flera upplägg. Antingen säljer man av licenser för varje land. Ja. Och det är lite knepigare, men det ger mer pengar. Eller också tecknar du ett avtal med 2-3 riktigt stora företag eller ett företag som då köper hela licensen och fri och evig. Och med tanke på att om vi tittar på Viagra till exempel så äger de ju halva marknaden och marknaden är på 35 miljarder årligen så får man nog räkna med en väldigt bra slant för att få den här licensen. 3% av marknaden är 1 miljard. Är det ungefär den storleksordning som det här rör sig om? Ja, det är svårt att spekulera, men vi pratar de storlekarna i alla fall. Det är jag helt övertygad om. Och dessutom har vi faktiskt möjlighet att komma med ett helt paket i och med att vi kommer täcka in alla substanserna som är ledande på marknaden. Så att antingen kan man välja då att man säljer av båda eller bara den ena. Och hur de vill använda, om de vill blocka eller hur de vill göra, det är ju liksom inte
till oss. Men det finns ju ganska bra modeller för det här. Standardiserade modeller. Och de modellerna säger att vi pratar väldigt mycket pengar. Låter fantastiskt trevligt. Stort fram, tack så mycket. Tack.